Gud vad är mamma? Filmar hon dig? Du är fin i håret ju. Mamma kammat dig. Ja, titta där ja. Wow. Ska jag säga hej pappa? Titta. Hej pappa. Kan du? Hej pappa. Vinka. Vinka då. Hej hej. Vinka till mamma. Och se någon. Kan du vinka? Nej, inte med den. Det blir vått överallt ju. Kan du vinka? Hej. Inte? Va? Ska du fixa frissan? Vi ser nu. Titta på mamma. Hej. Hej. Lilltås. Oj. Är du duktig? Bada. Kan du säga bada? Det är din pajare. Ska du bada? Oj! Vad kastar vatten på mamma du? Busig. Oj, oj, oj. Vad hittar du? Flodhästen. Oj. Nej, men du kastar inte vatten på mamma. Tappar du den? Dra den igen. Boink. Hittar du den? Det är snornäsa. Ja. Ska vi skölja håret då, Siano? Du, aj aj. Aj aj. Tjonga.